Filip, du förlorar. Det är 8 glas. Eller andra 8 glas kvar. Filip, du inser att Filip har inget att satsa riktigt. Han bara dricker. Han dricker väl att det är gott. Nu får han komma igång här. Öppna Filip, vad fan! Jävel. Ska vara rätt om. Vi kommer från ett ras. Okej, nu börjar chansen. Jag måste känna. Jag måste känna. Det är stopp i halsen. Ska jag vänta på dig, Filip? Det är lugnt, Filip. Jag väntar på dig. Jag får inte. Jag fick inte ner något. Jag är sväljare med läst. Nu får du skylla dig så fan har han ungefär 3,5 glas kvar här. Nu får du hälla i det. Fy fan vad du vill i det. Nu får du dricka. Alltså det känns inte. Filip, skylla dig. Filip, ta till. Nej, det är jobbigt. Ja, men nu är det igen. Filip, skärp dig nu. Häll i det där nu, Filip. Filip, skylla dig. Filip, vad fan, ingen jävla tjafs. Ta häll i det där fort. Nu börjar det bubbla en bak. Filip, kolla skalet. Fan. Filip, kolla. Sista glaset. Skål. Filip, häll i det där. Skål. Bra. För han rakt nu. Det här är sjukt. Smaskigt med påskbuss, eller hur? Ska bara ligga lite där. Filip, det är dags att åka hem igen. Kanske. Gott. Stoppa det där sista Filip. Lite grann kvar där. Du sög, Filip. Ja, hon kommer nära till först. Ja, jag känner det.